presidiet, fullmäktige och åhörare. Jag reagerar lite på Bengts inlägg här och tycker väl att den argumentationen är lite konstig, precis som du själv påpekar då, att man säger att man vill någonting men inte sätter samma målsättning. Och den här diskussionen har vi haft här i flera års tid, och jag har själv stått och argumenterat om de här målsättningarna och tänker inte lägga så mycket tid på det, men jag tycker att det är ett värt att påpeka då att man säger å ena sidan att det här vill vi, men nej, det vill vi nog inte ändå, och vi sänker våra ambitioner för vi tror inte att vi lyckas nå dit som vi vill nå. Så det var det jag reagerade på, och jag tänker inte djupdyka i den här verksamhetsplanen. Den är byggd på Alliansens budget. Jag var emot det budgetförslaget när det togs, så jag är emot det fortfarande. Men jag vill ändå passa på att yrka bifall till samtliga tre yrkanden från Ilkittilä. Tack. Jag ser inte att det finns någon mer på talarlistan. Tony Willner. Hej allihopa. Presidiet och fullmäktige. Jag tänkte börja med att hålla med Helly. Hon är en klok kvinna med jättemycket bra förslag. Och det här med att det ska vara högskoleförberedande när man går ut grundskolan handlar ju om att vi måste kunna ge alla våra elever valfriheten och välja vad man ska plugga sen. Vi måste ju som kommun satsa så mycket och se till att de, när de går ut grundskolan, faktiskt har valet att gå en högskola. Därför tycker vi att det är jätteviktigt att man faktiskt har som mål att alla ska vara behöriga till ett högskoleförberedande gymnasium. På sidan 9 så finns det ett mål som heter nummer 13, där Lasse precis förklarade för oss att vi i förra året gjorde jättebra resultat. Jag är inte riktigt helt med på varför det stod 224 och inom parentes 215. Men om vi tar 215 som exempel, som är det lägre av dem, så utgår jag ifrån att vi då hade ett resultat förra året på 215. Och då borde vi ju faktiskt ändå ha som målsättning att behålla det bra resultatet även nästa år. I målen så kan man då läsa att vi har satt ett mål på 208 nästa år. Så jag föreslår att vi faktiskt utgår från att vi är minst lika bra nästa år som det var i år. Och börjar på 215. På sidan väldigt mycket text i våra verksamhetsplaner. Sidan 19 så har vi en del som handlar om våra ekonomiska mål. Vi har ju antagit ekonomiska styrprinciper i vår kommun, som jag antar att vi kommer att se över här ganska snart, för jag tror att de ska tas på nytt varje mandatperiod. Men i dem så står det jättetydligt att soliditeten ska uppgå till minst 60%. Här har vi ändrat det till att den ska uppgå till budgeterad nivå. Jag inser att vi har stora investeringar framför oss och att den kanske inte kommer att vara minst 60%. Men det betyder inte att vi kan ändra den texten i vår verksamhetsplan, tycker jag. Utan då borde det stå att den ska uppgå till minst 60%, vilket är vårt mål. Men under perioden så har vi stora investeringar, då kommer det att krävas att vi nallar på dem. Men att vi förväntar oss komma upp i dem framöver på något sätt. Det står också väldigt tydligt i styrprinciperna att om man inte håller sig till dem, eller man ska säga, så ska man tydligt förklara varför och när man avser att komma tillbaka till den nivån. Sen så står det väldigt mycket om förstelärare här inne i den här verksamhetsplanen, och att de är en stor del av hur vi ska kunna komma längre i skolan. Jag hoppas verkligen att det är så. Och jag hoppas också att vi avsätter tiden för de här förstelärarna att faktiskt kunna göra ett bra jobb och vara förstelärare. Jag har pratat med några stycken och de säger att ja, vi har ju fått mer i lön och vi har en titel. Men vi hinner ju liksom inte genomföra det.
Så att jag saknar faktiskt en del i vår verksamhetsplan som berättar om hur vi faktiskt ska se till att första lärarna också kan hjälpa till att utveckla skolan. Och sen har jag en liten del som är en fråga till er. Och det gäller en besparing på samhällsbyggnad. Det står här att vi ska sänka kostnaden med 500 000. Och jag skulle vilja att någon berättar för mig hur vi ska bespara de pengarna. Tack! Jag har inte uppfattat något yrkande. Förutom att jag yrkar på Hellis. Jag kan skriva. Men, ursäkta mig Tony, yrkar du bifall till Hellis tilläggs- och ändringsyrkande? Ja. Inget annat? Ja, och att vi ändrar soliditeten till vederstår ekonomisk. Kan jag få det skriftligt? Jag har ingen mer på talarlistan. Helle Kittelen. Ja, ordförande och fullmäktige åhörare. Jag ska bemöta de här dåliga argumenten från Bengt Tillmersson med ett citat ifrån Skolinspektionens generaldirektör Mann-Marie Begler. Och där står det i en intervju i en utav Skolvärlden, tror jag. Skolledaren heter tidningen. Och att de nationella mål som riksdag och regering har beslutat om för svensk skola ska kommuner och fristående skolor ska i kommuner och fristående skolor göras till operationella mål för den egna verksamheten. Då händer det inte allt för sällan att man sänker ribban så att till exempel bara 80% av eleverna ska nå målen. Och så kommer ett citat här från nämnda kvinna. Det är något som jag blir tokig på, säger Ann-Marie Begler. Nej, det ska vara 100%. Det är ett stort bekymmer att man ger upp 20% av eleverna. Jag hoppas att mitt envisa tjatande så småningom ska ge resultat. Och att vi ska ha en annan tanke på att när inte eleverna når sina mål så ska vi politiker få veta det. Och därmed också kunna sätta in de resurser som krävs. Vi ska veta varför man inte når 100%. Och det betyder inte att vi har ett krav på att vi kan ha en förståelse för att det är problematiskt med vissa saker i skolan. Men vi måste veta vad det är för någonting som är problematiskt och vad vi ska göra åt det. Naturligtvis tillsammans med verksamheten. Men vi kan inte bara ge upp. Det är det som jag tycker är viktigt att vi håller fast vid. Så det är inte jag som är klok utan det är väl skolmyndigheterna som är kloka och vi måste förhålla oss till det. Arne Olsson, Kristdemokraterna. Sedan Helene Persgren, Miljöpartiet. Herr ordförande, till Tony Wilner. Får vänta lite så han lyssnar. Vi tog en budget här och den var vi inte överens om, men däremot tog vi en investeringsbudget. Och den var vi, så vitt jag kan minnas, hela fullmäktige överens om. Enighet. Och med automatik i den investeringsbudgeten, där vi har så pass kraftiga investeringar kommande år, som gör att vi är tvungna att låna upp ganska mycket pengar. Med automatik så minskar då soliditeten. Så att det är ju inget, du kan ju inte komma och säga att vi ska investera så, för det var det, men samtidigt ska vi ha kvar soliditeten. Utan det är ju faktiskt matematik i det här. Tack. Vill du ha en replik? Tony Wilner, replik. Jag menar faktiskt inte att vi ska ljuga, för det är inte det som är tanken. Men vi har som mål i våra ekonomiska styrprinciper att det ska vara 60%. Och då får man skriva att våra mål är 60%, men under perioden kan vi inte det för att vi har så stora investeringar. Det jag menar är att det vi gör nu, det är att skriva någonting som vi inte antagit förut. Alltså i våra styrprinciper så står det ju 60%, att det ska vara minst 60%. Och då menar jag att då ska man skriva att det är det. Men under perioden så har vi stora investeringar som vi måste klara av och därför kommer vi inte uppnå dem fram till 2017 eller 18. Men, herr ordförande, men med den investeringsbudget vi enighet har tagit så skriver vi att ska gå upp till budgeterad nivå. Så det är tillstånd och det är cirka 55% för 2015.
Det är alltså ren och skär matematik på grund av den investeringsbudget vi enligt har tagit. Så är det. Tack. Jag vill instämma i vad Helly har sagt här tidigare. Och Tony också. Jag har sagt det tidigare och jag tycker det är tokigt att ha för låga mål när det gäller våra barn i skolan. Jag tror det är jätteviktigt att man verkligen har höga förväntningar och att alla jobbar åt samma håll med höga förväntningar och tron på att vi kan uppnå ett bättre resultat. Och då, det är inte okej att 15-20% inte klarar målen. Och att skriva in det i ett dokument, det är... Nej, jag tycker det är helt fel. Så jag yrkar bifall till Hellys förslag. Ja, jag tänker inte anföra några fler usla argument annat än att det står 100% längst upp i rubriken och att 100% som ett strävansmål tycker jag ändå är 100%. Ja, och så låter vi det vara därvid. Självklart måste ju det vara målet, men självklart kan vi också glädja oss åt att 224 poäng i årskurs 9 är väldigt högt resultat. Det är nästan motsvarande ett C-betyg i snitt. Det är inte långt ifrån, det är 240 som är C-betyg i snitt. Och det är ju faktiskt, ja, att jämföra med en 3,8 eller något sånt där i gamla betygssystemet i snitt. Det var ett bra betyg när jag gick i skolan, ska jag säga. Om man hade det. Om jag hade haft det. Sen var det Tony, hade en fråga om 500 000 från samhällsbyggnaden. Det var 600 000 tror jag, om jag läser rätt. Minskat kommunbidrag med 600 000 varav 500 000 avser fastighetsservice och 100 000 Floragatan. När det gäller Floragatan så är det en plan om att man ska bygga 2 eller 3 lägenheter till där. Och då är det en hyreskostnad, så det är Borgårda bostäder som förlorar det hela, fast de får ta in det på hyresgästerna istället. Vad exakt det innebär med fastighetsservicens minskande, det vet nog bara kommunalrådet och det är inte jag. Men, så. Men där är den förklaringen jag hittar i budgeten. Så att det, jag önskar jag hade ett bättre svar. Jag kanske kan ha det om något år eller så. Då kan jag passa på att fråga att det är den presentationen utav fastighetsservicestäd som är presenterad och kommer att konsekvensbeskrivas under året här som menas med det, och det har vi förklarat till kommunstyrelsen också. Nu har jag ingen med på talarlistan och kan jag då fråga så här om ni anser att överläggningarna är avslutade i denna fråga. Och då har vi i botten då kommunstyrelsens förslag till beslut enligt den verksamhetsplan som då kommunstyrelsen har tagit, som jag läste upp tidigare här då. Och sen har jag, som jag bedömer det, 2 ändringsyrkanden och ett tilläggsyrkande ifrån Helly Kittilä och ett ändringsyrkande ifrån Tony Willner. Och de yrkandena ifrån Helly Kittilä har tillstyrkts av Helene Persgren och Tony Willner och Patrik Dahlin. Och sen har vi slutligen ett ändringsyrkande ifrån Tony Willner också, som har, jag uppfattar inte att det var någon som tillstyrkte det, men det kanske det var. Jag uppfattar inte det i alla fall. Och då tänker jag mig propositionsordningen så här, att jag frågar på Helens ändringsyrkande nummer 1, nummer 2 och Helis ändringsyrkande nummer 1, nummer 2 och Helis tilläggsyrkande nummer, som vi kallar nummer 3 eller tilläggsyrkande nummer 1, och sen Tony Willners yrkande angående soliditeten. Och när vi har tuggat igenom det så frågar jag på kommunstyrelsens förslag i dess helhet. Jag föreslår propositionsordningen som jag sa. Kan vi göra så? Svaret är ja.